dödsorsaken och dödssättet. Vilken grad av svårigheter har personen att fungera i samhället? Den allra vanligaste utredningen vi gör, det är en faderskapsutredning. Vi kan analysera allt, bara man vet vad man letar efter så kan vi hitta det. Rättsmedicinalverket, den medicinska länken i rättskedjan. Rättsmedicinalverket är en expertmyndighet som fungerar som den medicinska länken i rättskedjan. Uppdragen görs på beställning av polis, åklagare, domstolar och kriminalvård. Verksamheten finns på 6 orter över hela landet och är indelad i 4 områden: rättsgenetik, rättskemi, rättspsykiatri och rättsmedicin. Jag är rättsläkare på rättsmedicinska enheten i Stockholm. Våra huvudsakliga uppgifter är utredning av dödsfall, det vill säga obduktionsverksamhet, undersökning av levande personer i brottmål och utfärdande av yttranden åt polismyndigheten. 95% de har ju inte dött på grund av mord, utan de har ju hamnat hos oss här för att de har dött plötsligt under någorlunda konstiga omständigheter. På Rättsmedicinalverket utförs det cirka 5 500 rättsmedicinska obduktioner per år. Syftet är att fastställa dödsorsak och dödssätt på uppdrag från polisen. Jag börjar med att titta på kroppen, titta på yttre skador, alltså bedöma graden av likomvandling. Vi tar blodprover och urinprover. Sen tar man väldigt ofta vävnadsprover och tittar på i mikroskop. Det här ger mig data in och sen måste jag då också bedöma vad har jag fått för förhandsinformation från polisen. Sen bakas allt det här ihop till en slutgiltig rapport. När man får allting att stämma, den enda rimliga förklaringen är att det här händelseförloppet. Det kan verkligen skänka en tillfredsställelse. Jag jobbar som laborant på Rättsmedicinalverkets enhet för rättskemi här i Linköping. Vårt uppdrag är att utföra analyser på alkohol, narkotika, läkemedel och gifter. Rättsmedicinalverket utför cirka 800 000 rättskemiska analyser per år. Analyserna görs på urin, blod, vävnad och hår. Vi gör många olika slags uppdrag. Vi hjälper polisen med olika ärenden rörande brott, till exempel rattfylleri eller ringa narkotikabrott. Och vi analyserar prover från rättsmedicinska obduktioner för att fastställa dödsorsak och utesluta brott. Alla som jobbar här är specialiserade på olika metoder. Jag är specialiserad på amfetaminer, internetdroger och anabola steroider. Våra resultat granskas alltid i 2 oberoende steg och alla prover är spårbara. Det roligaste med mitt jobb är dels att vara en del av rättsväsendet, men även den varierade arbetsdagen jag har. Jag jobbar som forensisk socialutredare på Rättsmedicinalverkets rättspsykiatriska utredningsenhet i Stockholm. Vårt uppdrag är att genomföra rättspsykiatriska utredningar och riskbedömningar på livstidsdömda på uppdrag av domstolen. Personer som har eller lider av en allvarlig psykisk störning ska i första hand dömas till rättspsykiatrisk vård istället för fängelse. Varje år genomgår cirka 500 personer en rättspsykiatrisk undersökning. Av dessa bedöms ungefär 250 personer ha en allvarlig psykisk störning, där vård rekommenderas som strafföljd. Ungefär 95% som kommer till oss får en diagnos. Det kan vara allt ifrån en missbruksdiagnos eller det kan vara en personlighetsstörning eller syndrom. Men att ribban för att bedömas ha en allvarlig psykisk störning är väldigt hög. Vid rättspsykiatriska utredningar så jobbar vi alltid i team. Det är jättekul att kunna jobba i tvärprofessionella team. Det är inte upp till en person att avgöra en sån här sak. Jag jobbar som molekylärbiolog på Rättsmedicinalverkets enhet för genetik här i Linköping. Vårt uppdrag är att göra faderskapsutredningar och identifieringar med hjälp av DNA-teknik. Vi gör också släktutredningar åt Migrationsverket.
Rättsmedicinalverket utreder cirka 4 000 rättsgenetiska ärenden per år på uppdrag av domstol, polis, sjukvård och socialförvaltningar över hela landet. De allra flesta proverna som kommer är munskrapsprov. Våra prover är jättekänsliga. Vi använder så liten mängd DNA. 1 nanogram räcker för oss och därför är det viktigt att det är bara det provet som vi tittar på och ingenting annat. Vi analyserar alla prover 2 gånger av rättssäkerhetsskäl. Sannolikheten i våra ärenden ska vara minst 99,99%. Det har hänt mycket på DNA-sidan och det gör det hela tiden. Men det är också mycket juridik inblandat. Hur ska vi förhålla oss till de här resultaten vi får fram? Det kommer hela tiden nya frågeställningar som är spännande och som samhället vill ha svar på. Rättsmedicinalverket är den medicinska länken i rättskedjan och unikt i sitt slag. Utvecklingen går ständigt framåt och vår forskning har lett till många framsteg. Vårt mål är att alltid kunna ge rättssäkra utlåtanden som vilar på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet.